Vad vill du? Jag vill ingenting egentligen. Jag vill ha en kameraman som bara sköter kameran hela tiden. Kan inte någon komma och hjälpa oss med det? Men du har sant. Vi gör den här sidan först. Och så mäter vi den, så kanske andra sidan börjar. Sen då försöker vi göra samma sak på andra sidan. För annars kommer det bli katastrof. Och då är det här är ju helt klart det bästa sättet att göra det på i så fall, med att sätta springan med. Ja. Så nära den här. Men hur tänkte du göra det? Hur? Mm. Ja, börja därför. Ja, men hur? Ja. Ska du vika en dubbel under och dra en eftersom och smeta med tummen eftersom? Så skulle jag gjort. Ja, det var typ det jag tänkte göra. Och försöka få hålla rakt längst ut så att det inte blir så här. Ja, precis. Ja, men... eller så här. Utan så här. Ja, ska vi försöka oss... Mm. Ta fram stolen åt mig. Men du! Jag hämtar din egen jävla stol. Ja. Men ska vi filma när vi gör det eller? Ja, ska vi? Ja, jag vet inte. Som sagt, vi ska haft en kameraman. Ja, men jag vill skaffa den. Coolt. Är jag någonting att ha? Nej. Micke, ja. Gör bort. Ja, det tror jag på. Det tror jag på. Vad fan håller du på med? Åh, vad jag dammar! Jag har inte ens börjat. Nej, det har gått åt helvete flera gånger redan. Jag har redan fuckat upp det typ 3 gånger. Varför ser det ut som du väger 40 km så fort du klipper huvudet för? Ska du säga? Åh! Oh, det är millimeterus. Så, S-et sitter. Nej, det bubblar då? Ja. Nej, faktiskt inte. Det där, fantastiskt. Det är ett väckte, inte en bubbla. Ja, precis. Okej. Inte väcka första bokstaven. Jag tycker nu att nu när du har dragit den där, för att se att den är här, så gör du så här på en gång och fäster bokstaven så lite till hela tiden. Alltså, så här då? Ja, nu, ja precis. Du gör så här med tummen hela tiden bakom det du drar. Jaha, nu tänkte jag så. Ja, exakt. Ja, nu. Men jag vill ju typ justera den här. Det är över nu. Du får flytta listen om det blir fel. Ja, det är nog lättare. Eller så är det listen som sitter snett. Miguel! Va? Nej, det var inget. Nej, jag vet att det inte var honom. Det kan vara listen som sitter snett. Förmodligen egentligen. Jag har flera gånger. Ja, förmodligen. Nu, Miguel. Ja. Börjar från andra hållet. Ja, men i stora hörnet. Eller här är det ännu bättre. Nej. Här. Nej, nu har jag börjat här. Ja, jag med. Och så vik den totalt dubbel och så bara drar du. Precis som man gör med alla dekaler. Nej, ja, inte när man var liten. Nej, men... Efter många år av fel försvann en bokstav eller någonting. Färgen stannar kvar på bilen. Det är värt. Och så sliter du på plasten så står snopp på dörren. Hur fan får du snopp? För att skerike. Många P. Det är inte ett enda P! Det är inte ett enda P! Nöjd mitt lärt. Det var fan bra. Det var faktiskt bra. Cool. Det där gjorde jag bra. Det var... Hanna, du kan ju uppgöra som dig. Helvete vad jag har lik med tejp och satt. Det var ände. Du skulle ha country. Rhodes. Ja, men jag vet inte om vi ska sätta ner ett emblem först och sen justera fram. Justerar vi bara efter kanten då? Nej, utan den ska vara i samma som emblemet. Vart är emblem då? Emblem är här. Emblem? Här är emblem. Nu är det grejen, nu måste vi typ
Jag vet inte om vi bara ska ögonmåtta det här eller om vi faktiskt ska försöka mäta in det. Om vi ögonmåttar den här sidan kan vi mäta på den här till andra sidan. Ja, inte kanske. Men har du klistrat dit den ändå? Men jag har ju inte det. Åh. Vad var det där? Någonting stack med ryggen. Nej! Det var som en nål. Ja, exakt, var det en nål? Typ där någonstans kanske? Jaha! Här har jag stått och slipat och lackat en bil åt dig. Hur ska det gå? Tänk om han blir sned. Ja, tänk om han blir sned. Tänk när han blir sned. Åh nej, inte när. Och så bara trycka fast. Ja, det är typ rakt där. Ja. Det är ingen som står med en laserpass. Jag? Ja, men du har inte ens använt det. Vad fridfull den är. Tack. Coolt. Ge han den där. Den. Exakt. Ja, den där. Ge han den där. Nej, för fan kommer hit och hämta. Det är ingen ordning. Jag gillar bordet liksom, vilken... Ja. Det är liksom, det är inget rangligt alls. Nej, det är bokstavligt att det sämsta bordet jag hade kunnat använda för det här. Om jag sätter precis upp mot här, så här. Men då förutsätter jag att... Nej, det gör vi inte. Att pappen är rak. Ja. Nej. Nej, som sagt. Eller så gör du det och så hoppas du. Här blev ju hur bra som helst. Det vart en helt ny bil, bara av det där faktiskt. Ja, det är väl bra det. Och sen då... Ser du allting snett och på ett bra sätt? Ja, det är typ lika snett överallt. Ja, exakt. Ja. Men nu är den... Det här är ju den lätta sidan eftersom man bara behöver få dit det. Nu på andra sidan måste man ju typ vara i närheten av den här sidan. Ja, det blir jobbigt. Mm. Senast ni såg polisen var förmodligen 2 veckor sedan. Senast jag såg polisen var typ 6 månader sedan. Och jag ska vara ärlig här, jag har ingen aning om vad det sista som vi spelade in var. Så om ni ser det här, betyder det här att jag spelade inte in när vi köpte ett luftkit. Så en stor anledning till varför jag köpte polisen, förutom att se hur fet den är, det var att jag hade sett ett par bilder på... Crown Vic som är på luft och det var bara så jävla coolt liksom, måste ha. Så att bygga luft på polisen var faktiskt någonting som var planerat ifrån allra första början innan jag ens köpte bilen. Det var liksom en halv anledning till varför vi ska ha bilen. Så jag hade ju typ boka in luft redan, eller vad man ska säga, det var på inköpslistan. Men det var inte planerat förrän den här säsongen, ska jag börja köpa in grejer ungefär nu. Men sen så, ni vet hur det brukar bli, det var en kompis som visste av någonting och sen då tjoff. Det är bokstavligt att hela kittet är tank, dubbla pumpar, vad de här grejerna nu är, solenoid tjoffar, påsarna, slangar och det är följt med, ja det syns inte men det är följt med grejer överallt här. Så att det enda jag behöver göra är i princip få dit påsarna och sen koppla in allting och koppla plus och minus, för det är alla relär och allting är dragen, det är bara plus minus tjoff. I alla fall, det vi håller på med nu, som ni ser har jag och Maggan och snickrar en planka här. Typ en liten hylla, eller vad man ska kalla det. Som vi tänkte ha här uppe på där reservhjulet brukade vara här, så att här finns en... Jäkligt schysst yta där inte riktigt går att använda någonting annat ändå, så att... Och sen var vi till och med så smart, för det här var 100% uträknat och hände inte alls med chans. Att vi höjde upp plankan en bit. Också så behövdes den höja upp för att fästet för reservhjulet var lite i vägen, så vi behövde höja upp. Men då kan man göra såna här snitsiga saker som att dra kablarna in under där det finns plats. Så det här kommer ju bli kanon-cleant. Sen drar vi... slangarna
upp över tanken. Och sen kapar du lite grann bak så de kan tjuffa ner emellan baksäte och typ golvet. Så vi behöver tyg för att få det här att se lite respektabelt ut. Ja, sen behöver vi skruva fast allting. Tanken är fastskruvad, men ingenting annat är fastskruvat. Relärna och skit, de får också plats på undersidan, så att då ska jag skruva fast dem på undersidan så vi kan dra alla kablar här på undersidan, så vi bara behöver ha typ en plus som kommer in, och sen kan vi kanske ha jorda under baksäte och grejer. Usch, det kommer bli så jävla bra. Nu, hur jäklar, börjar det likna något? Som vanligt har jag ingen aning om när jag spelade in sist. Jag hoppas ni känner igen plankan i alla fall. Den har fått lite tyg. Det var till och med så sportig så jag målade på undersidan. Syns säkert inte. Och som sagt, med distanserna på undersidan så blir det lite mellanrum. Så kan man gömma kablarna här under. Och det är jävligt smutt. Till och med kameran till kontakten för solenoiderna. Och peta in under. Så det sitter liksom alla relärna och så sitter det ett strömblock och grejer på undersidan här. Och sen kan vi dra kameran under, håll under baksätet istället, så att man faktiskt kan komma åt dem ifall man vill. Samtidigt som man gör munnan dem ifrån hela det här då. Och det bästa med det är att då kan man lossa allting under sätet och sen lyfta ut hela plankan som en enhet så här som den står, så att man inte behöver så här lyfta plankan lite grann för att försöka få ut kontakterna på undersidan och skit, vilket är... Så nu har vi lyft in den här lyxplankan bak i bilen här. Helvete vad tung han blev. Så vi lyfte in plankan dels, eller mest rättare sagt, för att kunna dra strömmen till allting. Behöver veta hur lång kablar och grejer ska vara. Och sen kan vi även passa på lite provisoriskt prova några slangar till mätarna och grejer. Så om vi går runt så kommer kablarna ut under bakom sätet. Och så fanns en perfekt grip här. Ny strömkabel fram till batteriet. Och så fick vi en smidig liten jordplint här. Kontrollen för dosan och grejer. Det blir bra att jag tejpa fast den här i dubbelhäftan här under sätet. Fram. Nu har vi mätarna som jag ska sätta fast dem här under konsolen, tänkte jag. Och då är det precis att det är ungefär som att det här kittet har suttit i en bil redan. Det är helt otroligt. Slangarna är typ rätt längd och allting. Men mer om sånt sen när det blir liksom monterat ordentligt. Vem vet, det kan hända att vi måste flytta på det. Man vet ju det. Men det betyder att om det finns något batteri kvar i batteriet. Så om jag duttar på den här. Exakt. Så går pumparna. Och det är ett bra tecken att de faktiskt startar och inte börjar brinna. Så tekniskt sett skulle vi kunna fylla tanken just nu. Men dels är tanken inte kopplad till någonting. För att jag saknar slangarna. De är större. Och även om jag hade slangar så finns det inga bergar på bilen. Så att jag tänkte att det ska vi... Jag ska försöka få klart det innan helgen här, är mitt mål. Och vi får väl se hur det blir med den saken, jag är lite orolig för fram. Så istället så ignorerar jag det och börjar med bak istället. För där tror jag att jag har en hyfsat bra plan i alla fall. Boom! En berg on the plats. Var inte så jobbigt som jag trodde att det skulle vara. Helt att det som har ställt till störst problem med det här, det är fucking slangen. Som bråkar med mig. Men så ena sidan sitter där. Jag ska göra andra sidan. Men jag tänkte att vi skulle kolla på hur det är uppbyggt först. Så här har vi pusslet. Här är den underplattan. Jag har bara gjort en... tagit en rörbit som passar perfekt på fjäderbensfäste på undersidan. Eller fjäderfäste på undersidan. Så den bara, dupp, bara ligger där. Och sen bultas den i bergen. Och sen har vi den här överplattan som är en sån här universalplatta med... Det här var faktiskt... kom så här i kitty, jag har inte gjort någonting. Jag tog ut lite grann här i hörnet för slangen, men... vi kommer till det, men det funkade inte, så att... Så lägger den där. Och sen då läggs den här mot golvet. Och sen på ovansidan golvet så har den här plattan här. Som... på... Det finns typ
inte riktigt karossen, det är typ någon under typ inte bark, inte kaross, det är typ någon konstig plåtbit som typ fjädrarna och stötdämparna är bultade mot. Och sen var jag tvungen att göra ett, som sagt, slangen bråkar med mig, så jag var tvungen att göra ett extra hål i plattan, så får vi dra slangen rakt igenom alltihopa. Bara för att den ska få vara liksom rak in, för att när jag försökte dra ut den här genom hörnet, då blev det lite för snävt för den där plastslangen, så han vägrar vara tät. Fun times, you know. Där ser ni plattan och sen mutten som håller i gängstången på ovansidan där. Det är aningen tajt här emellan, det är precis så jag får in en blocknyckel emellan ramen och golvet, eller vad vi nu ska kalla det. Och sen ser det ut så här bak nu. Så att vi bara kopplar in mätarna och sen en sån här som är till ena sidan. Så vi ska göra bak idag, förhoppningsvis. Det är bara att bulta dit där. Och sen ska vi ställa den i bilen och provpysa lite grann. Det ska bli fränt. Ska jag hålla in här? Ja, håll in där. Här i. Så. Har du åstadkommit något? Jag har åstadkommit något! Det här, maxhöjd förmodligen. Det kanske går lite till, men jag tänker inte prova. Nej. Och sen dumpar vi. Det är rätt stekigt. Det är rätt stekigt. Mm. Sjukt stekigt. Kommer vi upp igen? Nej. Ja, den där bälgen pyser på den där sidan. Nja, lite grann bara. Men det var ju en av dem som har trasig, det var väl den där då kanske. Jag ska kolla, jag ska lägga mig under och kika. Det dryga är att det går inte att lappa dem. Alltså... Nej, jag har provat. Nej, alltså... Nu... Nej, jag tänkte köpa en ny, men... Har du tur kan det gå att köra något sån här. Det var det jag tänkte. Det kan gå. Det var det jag tänkte, För det brukar... Farsan han bara, ja, de där är kung, liksom, de där korvarna. Ja, då. Då tänkte jag att, ja, men det kanske, liksom... I mean... Det beror på vart han är, jo, så att det inte är på något jävla tunt ställe, för då finns det fan ingen fast. Nej. Det är bara att prova i alla fall. Ja precis, annars måste jag köpa en ny ändå. Så. Ja, den är redan skrot, det är så. Så att... Fan vad du pysar under. Lite bara. Ja, ja men det är väl som alltid, man får fila till lite grann. Nu är du cool igen. Var jag slutade jag var cool ett tag? Du har inte kört playback nu. Jaha, nej det är inte coolt faktiskt. Ja men det är bra. Nu är bara fram kvar. Det är gott. Nu får vi slipa en början.